Hej! Tjena fiskhöna! Eller lyckan kommer när tjuven går. Välkommen hit till Lord JS. Det är jag som är Lord JS. Den musikaliska sjungande samurajen alltså. Ja. Just nu är lilla Teja i skolan för tillfälligtvis. Och Holly sover. Ja. Fast det är mitt på dagen ungefär snart. Så sover Holly ändå för att Holly hade en extremt jävla körig och jobbig dag på jobbet igår, så att därför har hon tagit ledigt idag och sover nästan hela tiden. Så är det, ja. Det är ju lite tråkigt att hon sover, för att då kan ju inte vi umgås någonting, men ja, det går bra ändå. Man får ta det hela med en klackspark och en sup och gilla läget. Ja. Så är det, så gott det går i alla fall. Ja. Så är det. Ja. Man ska ju inte glag... Ursäkta. Man ska ju inte klaga och gnälla. Ursäkta. Man ska inte klaga och gnälla som en satans jävla småländsk småunge. Ja. Det är ju patetiskt som skit. Och sånt vill man inte blanda sig i, som ni vet. Ja. Ja. Senare idag ska jag mejla till min kompis. Min rappande kompis alltså. Trucadurus 95. Ja. Upphovsmannen till den underbara låten Den äckliga mjukglassen. Ja. Och även den här andra låten Ravage Me Mucha Bubala. Ja. Så är det. Som ni har hört, vissa av er, de få av er som ser det här och som var på hans framträdande för ett tag sedan, alldeles för några dagar sedan eller någon vecka ungefär, eller jag vet inte exakt hur länge sedan det var, men för det är lite obestämt när den här videon kommer ut, men för ett tag sedan så hade han så framträdde Trucadurus 95 på Pub Gröna Lennart. Ja, så är det. Och då framförde Trucadurus några av sina finaste, bästa låtar någonsin, inklusive Ravage Me Mucha Bubala. Ja, så om ni var där så har ni ju hört den. Ja, så är det. Ja. Trots att den låten inte är min vanliga stil som jag normalt tycker om, så gillar jag den låten ändå. Ja. Den räknas som en av Trucadurus allra bästa låtar någonsin, utan tvekan och utan herpes. Ja, så är det. Ja. Tycker jag i alla fall. Ja. Jag tycker säkert vissa andra också, hoppas jag i alla fall. Ja. Och bara för ett par dagar sedan, ursäkta, bara för ett par dagar sedan, sett från det perspektiv när jag filmar detta, så kom Trucadurus ut med ännu en ny låt. Ja, så är det. Ja. En låt som heter Dafür Jamboree. Som handlar om ett jävla ruttet scoutläger nere i Skåne. Ja, så är det. Jäkla bra låt tycker jag. Jag har nämligen hört den officiella versionen utav den. Ja. För den har nämligen Trucadurus framfört för mig via sån här webcam. Eller inte riktigt webcam, men nästan. Ja. Så är det, ja. Jäkla bra låt som sagt var det, tycker jag. Ja. Tyvärr tror jag nog att vissa andra inte skulle tycka det som fan, vilket gör mig och Trucadurus besvikna, men... För då så blev man fan helt övergiven, jävligt ledsen och jävligt besviken. Ja. Oj. Ja. Oj.